äng här och hur det är med de magra strömmingarna. Och, ja, det finns väldigt mycket forskningsprojekt som ännu inte har startat. Mm, det är verkligen, Östersjön är ett hav i förändring. Det förstår man verkligen efter en sån här morgon. Tack Lena Näslund, och som har haft sällskap av Agnes Karlsson och Johan Wenngren. Alla är de här. Wenngren är också arrendator och tillsynsman för Askö naturreservat. Och det var generöst med väder där också under morgonen. Och nu är det dags för Lisa Henkova att vara generös med sina tankar i veckans kråkvinkel. Jag gick min vanliga runda. En vanlig dag, en vanlig vecka. Så plötsligt var jag omringad av en talgoxfamilj. Små hastiga pip hördes från klängande ungfåglar. Säkert 8 tunna näbbar, nagelfor, vad kan det vara?